vad ska stå här som faktor inne i den här parentesen? Ja, då tittar vi vad vi har för någonting. 3ABC som första term. 3BC, då är det ett A som inte finns, så då blir det A kvar här. Sen är det minustecken. Och så har vi plockat ut en 3, då finns det kvar en faktor 2 här. Det är för att 2 gånger 3 är 6, så en faktor 2. Och så sen har vi tagit fram B och C, då är det ett D kvar där. Och här så har vi 12BC, 12 det är 4 gånger 3. Så vi har kvar en 4 där om vi plockar ut 3an. Och BC, de finns där. Så kvar finns då kvar i den här parentesen då. A minus 2D plus 4.